Ja, Tyresö vägde alltså upp SM-silvret med att ikväll ta sig till kvartsfinal i Champions League. 2-1-seger från det första mötet med Fortuna Göring och drömöppning i det andra. Efter knappa kvarten spelad gjorde Whitney Engen så här. Hur elegant som helst klackade den amerikanska landslagsbacken in 1-0 till Tyresö, som dominerade den första halvleken. En stund senare kom tvåan när Marta slog ett inlägg som Kirsten van der Ven mötte perfekt. Holländskan som gjorde 9 mål i årets allsvenska. Och hemmalaget slog inte av på takten. Efter ett mönsteranfall kunde Marta enkelt utöka ledningen. 3-0 alltså efter 45 spelade minuter. Men vi skulle få se ytterligare ett Tyresö-mål innan domaren blåste av för halvtidsvila. Veronica Bukete med en delikat frispark. Matchen punkterade och Tyresö hade till och med bud på fler mål i den första, där Caroline Seger drog den i ribban. En målrik och fartfylld första halvlek följdes av en chansfattig och tillknäppt andra, där van der Ven hade den vassaste möjligheten. Skottet rakt på, matchen slutade alltså 4-0 till Tyresö. Vi spelar en bättre fotboll idag. Det går snabbt, vi följer taktiken och vi har många fina mål. Vilken första halvlek? Berätta. Ja, det är nog, får jag nog säga, att det är en av våra bättre, eller den bästa halvleken vi har spelat i år. Så det var ju så dags nu att det skulle hända. Men det var skönt. Fick en bra start och som sagt, vi gör vad vi ska och fina mål. Och det är en riktigt bra första halvlek. Var det planen hela tiden? Ja, vi sa ju tidigt att det sista matchen för året, 90 minuter, det är bara ut och köra och njuta av detta och ta oss vidare. Så att, det gör vi idag verkligen.